Hej, välkommen tillbaka. Det är jag som är Nick Agrem igen. Jag ska gå igenom procent utan räknare. Så jag har fortfarande min triangel här. Jag hoppas att det kommer att funka. Så jag kommer att använda som metod 1. Och den andra som metod 2 då. Ska vi titta på några exempel. Som ni har i er bok sedan 78. Så här är en påse med karameller, har 3 av 20. Mint smak. I en påse med 100 karameller är andelen med mint smak lika stora. Hur många mint karameller finns i den större påsen? Hur många procent har mint smak? Så vi ska titta på vad det 3 där är. Metod 1 skriver jag. Så metod 3. Metod 1, delen är 3 stycken och hela är 20 stycken. Så för att räkna hur många procent är det, så andelen, skriver andelen här också, så får vi 3. Delen av det hela. 3 av 20. Men här vi har ingen miniräknare. Men jag har sagt innan att vi skulle ha 100 hela tiden. Så hittar vi täljaren som procent. Så har vi multiplicerade med 5. Multiplicerade med 5. Så har vi 15 av 100. Så har vi 15%. Så för att svara de frågorna som de har där nu då. Hur många mintkarameller finns i den större påsen? Det var 15 stycken. Och B. Hur många procent har mint smak? Det är 15%. Så vi tittar på delen då. En hela. Jag tror ni kan inte göra mer för att räkna andelen hela tiden. Är 3 tjugondelar hela tiden, delen av det hela. Jag tror det finns ingen annan metod på den. Jag tror inte det. Ska vi titta något annat. Paul har ett lotteri med 192 lotter. 192 lotter. Så. Det finns 41 vinster. 41. Så. 41 vinster. Då är frågan. Hur många procent är 41 av 192? Gör en överslagsberäkning. Så andelen. Är. Delen. Det här är hela. Det här är delen. Så andelen är 41. Och dividerar det med det hela. Så, som är 192 enligt här. Så andelen är lika med delen av det hela. Dividerar vi. Så överslagsräkning säger de. Det kan vi säga att det här är 40. Och den här är 200. Så har vi, om vi dividerar det med 2, dividerar med 2 så får vi 100 där. Så har vi 20. Det är därför att det blev 20%. Det var den. Det finns en annan, hur mycket är, ska vi titta på nästa sida här. Hur mycket är, ja, 7%. Av 20 000 kronor. Så om vi tänker så här. Med metod 1. Jag tror det går att göra med två metoder nu. Metod 1 har vi andelen. Som är 7%. Som är 0,7. 0,7 menade jag.
man flyttar två gånger. Och sen har vi hela, som är 20 000 kronor. Så har vi delen, kan vi dividera med hela. Nej, inte dividera, multiplicera det med 20 000, multiplicera med 0,07. Så om ni tänker på 2 gånger 7 har vi 14. Så 2 gånger 7 är 14 och sen har vi 1, 2, 3, 4 nollor. 1, 2, 3, 4 nollor. Och vi har 2 decimaler. Så får vi 1400 kronor. Men metod 2 kanske det är lite enklare att se. Så har vi 100% motsvarar 20 000 kronor. 1% motsvarar, om vi dividerar det med 100, båda, så vi har 200 kronor. Så 7% nu, så får vi 200 kronor och det passar med 7. Så är det 1400 kronor. Så vi tittar på B. Titta på B där. Tar vi en annan. Tar metod 1 igen. Utan min räknare. 15% av 600 kilogram till exempel. Så har vi hela är 600, andelen är 15% eller 0,15. Så det här är andelen. Då har vi delen är lika med 600 hela, multiplicera med andelen i decimalform. Och det här är lite kanske svårare för er. Men om ni tänker på 15 multiplicerar med 6, så har vi 3, 9, 90 är det. Kilogram. Därför 15 gånger 2 är 30. Och sen gånger 3 igen, det blir 90. Med 2 nollor som det visar där. 90 och sen 2 nollor där. Men vi har 2 decimaler. Så vi har 90 som jag har skrivit från början. Kilogram. 90 med 2 nollor. Så är vi där. Och sen tar vi bort 2 nollor igen på grund av vi har 2 decimaler. Det är lite kanske krångligare. Vi provar metod 2. Kanske det är enklare. Har vi 100% motsvarar 600 kilogram. Och sen 1% motsvarar 6 kilogram. Så har vi 15%. Så har vi 6 kilogram multiplicerat med 15 kilogram. Och det blir lite enklare. Nej, inte 15 kilogram. Den där är fel nu. Bara 15. Då har vi 90 kilogram. Om det är svårt för er att multiplicera den här, så kan ni göra så här. 6 multiplicerat med 10. Sen 6 multiplicerat med 5. Det här är 60. Och det här är 30. Adderar ni dem, det blir 90. Er bok har andra förklaring. Men jag hoppas att ni förstår också min annan förklaring. Det är lite konstigt om jag följer hela bokens förklaring. Det är lite tråkigt för er. Så jag hoppas att ni har lärt lite i alla fall i mina
genomgångar. Det nästa som jag kommer att göra är att göra alla uppgifter i boken utan min räknare. Lycka till!